Då ska vi titta. För vilken eller vilka av vektorerna i figuren gäller att vektorn har en x-komposant som är noll. Det betyder alltså att den här vektorn antingen går rakt upp eller rakt ner. Vi har ingen förflyttning i x-led från startpunkten till slutpunkten. Och enda vektorn som det gäller för det är ju vektorn där borta, vektorn r. Så jag skriver bara svar och så skriver jag r-vektorn. Sådär.